YouTube. Välkommen tillbaka till en ny video på min kanal. Arena video. Vi kör ju solo upp till champion och detta är video nummer 3 tror jag. Feta plays, gött snack, vi tränar på att bli bättre. Så jag hoppas att ni kollar färdigt på hela videon. Innan vi drar igång, tumma upp videon. Prenumerera och ta bara in klockan. Kevster under support creator och allt det där. Så kör vi rakt in i videon nu. Var det ens någon här eller? Assas, han är så ledsen. Stackan, han inte ens landas ju men. Jag ska dricka Biggie strax. Det är därför jag sparade den, för jag kände att jag kunde döda den utan full sköld. Det är så jävla bra. Jag shittar på honom. Jag shittar på han med. Jag shittar på många nu. Det är fan solo med. Det är fan. Jag fanns solo med så det är nice. Woo! Nu måste vi bouncea. Han känns ju inte så jävla high alltså. Och jag hade rätt. Han kändes inte. Han är ingen AR-skott heller. 22 bulor. Okej. Okay. Nu fick vi lite bulor med. Nu fick vi lite skott också. Alltså såg ni den snipern eller? Har ni sett fetare sniper eller? Jag satt på den. Stängde han av eller? Vad fan tog han vägen? Jag måste fan ha med alltså skott. Så ja, let's go. Fan vad bra jag började spela ändå. Fast nu är det dock division vad. Det är väldigt låg division men alltså jag spelar ändå bra. Nej men okej, okay. Nej men ge mig mer kills. Lite mer poäng till pappa Kevste. Nej vilken fet loot jag har. Vilken jävla fet loot jag har. All right, nej men okej, okay. Ett HP. Kom igen nu då. Nej, jag tog inte över väggen. Bra match ändå. Okej, titta fram nu din jävel.
stanna bilen för helvete! Han åkte tillbaka till lobbyn lika snabbt som han kom in igen. Nej, han sköt snabbare än mig. Fan! Han är fan Spider-Man, gloves och allting ens. Jävla kung. Tjoho! Ey, Spider-Man gloves i arena. Det kan vara fett, eller? Tjoho! Spider-Man gloves i arena. Så bara fixa lite bulor så vi ser om vi kan döda några med. Lever jag? Fy fan att jag överlevde det där. Det var helt sjukt. Okej. Okay. En kill bara. Vad är det som hände? Vilken jävla fight. Jag har bara shotgun kvar. Wow! Den var clean! Wow! Leon! Han dog av fall där, vet du, eller fan. Fall damage. Dör man av fall damage om man blir nedskjuten när man är Spider-Man? Han dör av fall damage, jävla sköning. Skall efter skalle nu. Nice. Vad lutar tickar från. Pickaxad, woo! Det är faktiskt lite jobbigt att bli pickaxad. Jag förstår att han är sur nu, men så går det. Så ja. Skickad alltså, 2 kills. Snart 2000 poäng, let's go. 17 SMG-skott, det är inte så jävla kul dock. Ah, na. Bygg in dig kompis. Vad goa vapen han hade till mig. Thank you, please. Thank you. Där framme är de. Han är ju noob alltså.
Han var grym. Han var grym. Jävla fight eller? Sjuka fighter eller? Jag har inga bulor kvar. Fan tog han vägen? Träffad. Jag har ingen sköld. Jag har inga skott. Fan ska jag styra det här? Han blev shittad. Shittad. All right. 8 pers kvar. Fuckar du, visa dig upp i jävla skalle, Per. Shitad! All right, 5 patch kvar. Det blev fan, det blev ett bra game ändå. Nu har vi dem igen. Nej, vad fan tror du att du är Rambo eller osynlig? Tror du att du är osynlig där borta eller? Han tror fan att han är osynlig. Men vad fan kan du bygga ordentligt, tack. Kolla på han. Tack så mycket, Balbin. Nej, han satt kvar där! Oh my god, vad alla kampar! Åh, oh, vad alla kampar. Alltså, gör de något annat än att kampa, eller?